Nej men hej och välkomna till den delen i kursen när vi ska prata om integritet och medier. Och idag blir det en liten teknisk snurr på det hela. Det är den tekniska aspekten så att säga av integritet och demokrati på nätet som vi kommer att prata om idag. Jag heter Christian Olsson och jag jobbar normalt sett på våra distanskurser så jag brukar stå och spela in filmer. Det på det sättet som jag jobbar. Men ni är i alla fall hjärtligt välkomna till den här dagen och det vi ska prata om idag är just integritet och medier ur en liten teknisk synvinkel. Så kära ni, vad hade jag tänkt att vi skulle hitta på idag? Eh, Först och främst så är det några begrepp som jag tänkte bara prata lite kort om vad de här olika begreppen vad de omfattar. någonting. Efter det så ska vi gå igenom lite kort vad vi ska titta på för filmer idag. För jag har laddat upp med en liten bank av filmer av lite olika slag som vi ska kika på idag. Och... Efter vi har kollat på de här filmerna så har jag lagt under videon här rakt ner så ligger det lite länkar till annat material som kan vara bra att läsa. Det står massvis med bra saker i de här länkarna så eh, det tänkte jag vi skulle ta och göra idag. Helt enkelt. Hoppas det blir bra. Vi börjar från början och eh, jag lovade ju alldeles nyss till och med. Jag kommer till och med ihåg det själv att det var några begrepp som vi skulle ta och prata om och eh, begreppen som jag tänkte mig har vi här eh, rakt framför oss och eh, tänkte vi skulle ta och förklara lite kort. Vad är retargeting? Vad är kakor för någonting? Och det här med kryptering, vad är det för någonting? Om vi eh, Börja från början, varför inte där? Så retargeting. Ni har säkert märkt att eh, om, ni, eh, om ni surfar med mobilen eller ni scrollar instaflödet eller vad ni nu gör för någonting. Låt oss säga att ni märker att det kommer upp en reklam för en, eh, en, en efterrätt till exempel. Så klickar ni på den här reklamen om efterrätt. Och läser lite recept och sånt där. Ja, skitsamma. Inget kul. Det var ett tråkigt recept tänker ni och går tillbaka och fortsätter att scrolla Instagramflödet eller Facebookflödet eller vad det nu kan vara. Eh. Plötsligt så är eran telefon fylld med receptreklam. Hur kommer det sig? Plötsligt så dyker det också upp reklam för ICA och Coop eller vad det nu är för andra affärer som finns i närheten. Eller ni kanske har stött på det där om att ni söker efter någonting på nätet, någon grej man kan köpa, någon produkt av något slag. Och helt plötsligt så ser ni bara reklam för det där hela tiden. Många tror att det är magi. Faktum är att det är inte magi. Det är inte alls magi. Det är så kallad retargeting. När du besöker en receptsajt exempelvis så har receptsajten ett samarbete med ett annonsnätverk. Normalt sett är det till exempel Google Ads eller något liknande. På receptsajten så finns det nämligen en liten tracker som berättar för Google Ads-nätverket att den här personen, alltså du, har besökt den här webbsidan. Och Det ger Google Ads-nätverket information om att just du, ja, du, du är intresserad av recept. Då kommer Google Ads-algoritmen och börjar snurra och titta var i världen befann du dig när du var intresserad av recept. Okej, okay, du bor i den där stan. Vad finns det för affärer nära dig? Och den informationen vet ju adsnätverket på grund av att du berättar med din gps-position för Google ads exempelvis hela tiden var du är. Google ads nätverket märker att okej, okay, personen befinner sig där och där. I närheten finns det till exempel Ica och det finns Coop och det finns Domus. Finns Domus längre? Eller la de ner för en 30 år sedan? Jag vet inte. Jag har ingen Domus där jag bor i alla fall. Okej. Okay. <laughs> Google nätverket, Ads-nätverket vet nu att eh, i din närhet så finns det Ica, det finns Coop och det finns Domus säger vi. Eh, om du nu var inne på sig Icas sida och inte blev så intresserad av vad du hittade där då vet Google Ads-nätverket... Att i din närhet så finns det dessutom Domus och Coop. Så nästa sida du besöker kanske inte har någonting alls med mataffärer, recept, Instagram att göra. Det kanske är en helt annan webbsida du besöker. Du kanske spelar ett mobilspel som också är med i Google Ads-nätverket. Plötsligt kan det i mobilspelet dyka upp reklam för just Coop, exempelvis. Anledningen är att när du var på ICAs sida på Instagram berättade du för Google Ads-nätverket att du är intresserad av recept på efterrätter. När du sedan spelar ditt mobilspel som även det är kopplat till Google Ads-nätverket så kommer Google Ads-nätverket och ge dig kanske reklam för någon annan mataffär som ligger i din närhet. Retargeting innebär att på något sätt så får du en osynlig digital person som liksom följer med dig, ligger två steg bakom dig, iakttar vad du gör och drar slutsatser om vad du antagligen är intresserad av. På det sättet så kan Google ads nätverket erbjuda dig reklam för saker och ting som du är intresserad av. Personligen till exempel så är jag fullständigt ointresserad av matlagning. Eh, det innebär att jag aldrig någonsin har fått en reklam för mat. Jag lovar, jag tror aldrig det har hänt att jag fått reklam för mat. Min fru å andra sidan har nog antagligen aldrig fått reklam för mikrofoner och grafikkort. Någonting som är ungefär det enda jag ser i mitt reklamflöde. Jag tycker både mikrofoner och grafikkort är mycket, mycket intressanta prylar. Så det får jag reklam för hela tiden. Det är med hjälp av retargeting som du kan hämta in information om en person och leverera den reklam som verkar vara mest lämplig för den här personen. Det är jättebra. Varför ge mig reklam om recept? Jag skulle aldrig bry mig om de här receptreklamen. Att däremot ge mig eh, reklam om till exempel mikrofoner. Det är ju en jättebra idé. Jag kommer antagligen att köpa det de ger reklam för. Så retargeting handlar till mycket och det handlar väldigt mycket om att kunna kanalisera reklam på rätt sätt att ge rätt person rätt reklam i rätt tid. Allt klart vad det gäller retargeting. Strålande! Nästa ord. Kakor. Ni har säkert hört talas om ordet kakor och nästan alla webbsidor som man besöker nu för tiden måste man ju ge tillåtelse att de får spara kakor. Så. Kakor. Vad är det för något då? En kaka eller på engelska säger man cookie. Det brukar man alltid göra faktiskt. En cookie är en liten textfil som innehåller ja, någon form av information. Det finns många olika typer av cookiesar och det är den som gör webbsidan som bestämmer vad som ska lagras i den här cookien. Det finns två typer av cookies kan vi säga. Den ena typen av cookie är de här långtidskokisarna. De här cookiesarna som ni får av webbsidor som kanske ligger på er dator i form av en liten textfil i 50 år eller någonting. Vad vet jag. De här långtidskokisarna innehåller information om... Ja, då kan man innehålla information om lite vad som helst. Inställningar du har på webbsidan du besöker. För det är webbsidan man besöker hela tiden som som skapar de här cookiesarna. Det kan vara information om sådana saker. Det kan vara om du har loggat in på en sida för att inte behöva logga in igen så sparar man det i en kaka. Eh, det kan vara allt möjligt. Det kan vara information om vilken reklam du har sett, vilken reklam du inte har sett. Eh, det kan vara information om om du vill ha högkontrastläge eller normalt läge på webbsidan. Vad kakan innehåller bestämmer den personen som har gjort webbsidan. Det är de här långtidskakorna som ser ut att fungera på det sättet. Sen finns det en typ av kakor till som heter sessionskakor. Sessionskakor de försvinner när man stänger webbläsaren. Kakor i sig är väldigt tajt kopplade till det vi pratade om alldeles nyss. Det som är lite längre upp där på bilden. Nämligen retargeting. För när det gäller retargeting så använder retargeting visserligen Google AdWords men de använder dessutom kakor i ganska hög utsträckning för att lokalisera det. Det finns många olika typer av kakor och kakor kan användas till bra saker som till exempel att inte behöva logga in på Facebook varenda gång man be besöker den här sidan. Och det finns naturligtvis kakor som är lite dummare att ha lagrade eftersom det är webbutvecklaren som bestämmer vad som ska finnas i kakorna. Så kan det mycket väl vara så att någon, vi kan kalla personen för mindre kompetent person. Någon mindre kompetent person kanske väljer att spara användarnamn och lösenord till en viss webbtjänst i en kaka. Det finns ingenting som hindrar det. Den som, den som gör kakan bestämmer vad som finns i den. Eh, Sen är det bara att hoppas på att den personen som har gjort kakan är i alla fall lite kompetent så att man inte skriver lösenordet i kakan. Eh, kakor kan användas till bra och dåliga saker som jag sa förut. Det som kan vara dåligt med kakor är att kakor blir ju om vi tar om vi tar exemplet med Facebook som man inte behöver logga in på varenda gång man besöker den så blir den här anledningen så att säga, anledningen till att du inte behöver logga in varenda gång på Facebook när du besöker den är att du i din webbläsare, oavsett om det är på dator eller på en mobil eller vad det kan vara, du har en kaka som säger att personen som surfar här har en biljett. Kakan är din biljett. Du behöver inte kunna lösenordet för du har den här kakan. Om det då finns en elak person som gör ett litet skript för att lura dig och eh, skicka dig vidare mellan ett par stycken olika sajter så kan man stjäla dessa kakor. Om jag vill ha till exempel Hassans kakor så kan jag göra ett fulskript och hoppas på att Hassan klickar på någonting brukar det normalt sett vara och då kan jag stjäla alla kakor som Hassan har på sin dator. Då kan jag komma in på Hassans Facebook, på Hassans Instagram, på Hassans TikTok eller vad det nu må vara för någonting utan att för den saken skulle ha behövt logga in någonstans. Jag behöver inte hacka något lösenord för jag har redan biljetten. Jag har Golden Buzzer för att komma in på den här sajten. Hoppas det förklarar lite mer vad kakor är och eh, kakor kan användas till bra saker och till dåliga saker som så mycket annat här på jorden. <hör> Sista punkten här jag tänkte nämna ett par ord om är kryptering. Ni har säkert hört talas om kryptering och det verkar ju vara någonting jättekrångligt. Någonting som ni vet de här doktorerna med såna vita labbrockar och burrigt vitt hår håller på med. Ja, det gör de. Det gör de också. Faktum är att du använder kryptering hela tiden. Du kanske inte vet om det för kryptering idag är så pass eh, bra gjord att du som använder kryptering väldigt sällan märker ens av att du gör det. När du tittar på den här filmen till exempel så tittar du på den här filmen krypterat. All data som skickas mellan din enhet som du tittar på den här filmen på. All data som skickas mellan din enhet och Youtubes videoservrar. Den datan är krypterad. Om man skulle titta vad det är för någon information som går i kabeln mellan din enhet och Googles Youtube-servrar så finns det ingen som kan förstå vad det är för trafik som går i där av den anledningen att den är krypterad. Kryptering handlar om att ha en text eller vad det nu kan vara Text brukar vara ett bra exempel i alla fall. Att ta den här texten och på något sätt strula till texten så att en obehörig inte kan läsa texten. Kryptering är någonting man har använt otroligt länge. Man har använt kryptering ungefär lika länge som man har kunnat prata och det är jätte länge. Till och med när jag var ung då kunde vi prata. Kryptering handlar om att skydda tal och skrift. Kryptering har vi hållit på med sedan urminnes tider. Det har bara tagit en annan form idag. Idag använder vi kryptering i digital form eftersom vi i mångt och mycket kommunicerar just digitalt. Så kryptering är en liten personlig favorit till mig. Så jag tycker om ni, om ni är intresserade så får ni jättegärna läsa in er lite extra mycket på kryptering. Det finns mycket spännande saker att lära sig om kryptering. Men... <skratt> Sorry. <skratt> vad använder man då kryptering till? Man kan använda kryptering till allt möjligt. Kryptering använder du i digitala sammanhang när du inte vill att alla ska veta om vad du pratar om. Om du loggar in på Canvas eller om du Loggar in på Instagram. Vad du än gör så gör du detta i krypterad form av den enkla anledningen att de sakerna du matar Canvas med eller mata TikTok med dina personuppgifter vill du hålla hemliga. Det ska vara en hemlighet delad mellan dig och tjänsten som du försöker använda. Kryptering finns runt omkring oss hela tiden och före ni har tagit en kopp kaffe på morgonen så har ni använt kryptering massvis med gånger. Kruxet är att kryptering har idag blivit så snyggt gjort att man märker inte ens av det. Men att ni pratar krypterat, ja det gör ni hela tiden. Just nu till exempel så lyssnar du på krypterat prat. Och det är inte bara för att jag pratar konstigt, det är själva Ja, ni fattar. Vi hoppar vidare. Så eh, den absolut största grejen som vi ska göra idag är att titta på film. Joho! Så de filmerna som vi ska kika på idag det är fyra stycken. Och eh, när vi har tittat på de här fyra filmerna så har ni lärt er jättemycket. Eh, videosarna i sig klockar in på Ja, en bit över två timmar i alla fall, så ni har gott om saker att göra idag. Efter det att ni har kikat på filmerna så har jag, som jag sa typ nyss, under här så har ni länkar till lite mer information om ämnet också. Fyra filmer är det vi ska kika på. Den första filmen är en keynote från CBIT-mässan 2017 som heter The End of Privacy. Det är en kille som heter Michael Kosinski om, och det handlar om hur man kan använda den här drivkraften i så kallade neurala nätverk för att skapa profilbilder över människor. Det här är mycket intressant när vi hanterar till exempel retargeting och kopplar in profilen över personen som vi vill ge rätt reklam. Den handlar dessutom ganska mycket om för och nackdelar med övervakning och lite information om vad det är som kan samlas in och vad det är vi kan använda det till. Just extra spännande tycker kanske jag den här detaljen är om att just använda datorkraft i det neurala nätverk för att bygga profiler över människor. Så det är den första filmen. Den andra filmen det är en eh, liten längre film. Det är inte riktigt en film. Det är en, en timme lång intervju med the one and only Edward Snowden. Det här är en intervju som internetdagarna i samarbete med Amnesty International lyckades att få med Edward Snowden. Så det är en timme lång intervju om och med Edward Snowden som handlar väldigt mycket om den lite större nivån som Edward Snowden verkade i. Det handlar ganska mycket om hur regeringar och statsmakter och så vidare använder datorer och så vidare för att kunna spionera på sina medborgare. Under tiden den här intervjun intervjun gjordes så satt ju Edward Snowden i husarrest så eller på ett konsulat rättare sagt och eh, internetdagarna levererade den här intervjun då med hjälp av Amnesty International. Mycket bra intervju, mycket tänkvärda saker. Så det blir den andra långa filmen. Sen till film nummer tre. Eh, Sveriges egen superhjälte vad det gäller datorer i stort heter Anna-Marie Eklund Lövinder, Hennes långa och trevliga namn. anna marie är en av de absolut största pionjärerna på datorer som vi har i Sverige. Hon är fenomenal. Hon är en av 14 personer på jorden som har tillgång till de så kallade ROT-DNS-säcknycklarna. Vad innebär det då? Eh, DNS är som ett nät som binder samman internet skulle man kunna säga. DNS är sättet vi kan kommunicera med. Om jag surfar till www.hv.se så översätts det här till en IP-adress och det här namnet är det vi använder DNS till. Ann-Marie är en av 14 personer som har blivit betrodd att vara en så kallad nyckelmästare. Hon har tillsammans med 13 andra nycklarna till hela det här systemet för att hålla internet säkert. Två gånger om året så åker hon till en hemlig plats utanför Washington för att tillsammans med 13 andra skapa <coughs> nya nycklar. Två gånger om året åker hon dit för att göra det här. Hon är en internetveteran av rang och ann kommer att prata om molnet, skolan och säkerheten. Det kommer att handla ganska mycket om vad är det för saker som är säkerhetsrelaterade till att använda molntjänster av olika slag. Mycket speciellt prat faktiskt. Och vi har kommit fram till fjärde och sista filmen. Den sista filmen är en person som heter Gary Covert. som har en mycket inspirerande TED-talk om hur man kan hantera tracking av olika saker. Ni vet det vi pratade om i början med retargeting och kakor och sådana grejer. Vi, vi liksom väver in det här i ett korrekt och riktigt sammanhang för att ge oss en liten bild över de spår som vi lämnar efter oss när vi använder oss av internet och alla dess resurser. Som ni säkerligen vet så när vi använder internet så sprutar vi spår efter oss. Fullständigt sprutar spår efter oss. Det här TED-talket TED av Gary Kovacs handlar väldigt mycket om hur man kan nyttja de här eh, tracking the trackers, cookiesarna och retargeting-sakerna som vi lämnar efter oss. Vad kan vi göra med alla digitala spår som vi lämnar efter oss? Mycket intressant TED-talk faktiskt, som de flesta TED-talken är. Uh, utav de här pratarna kan bara nämna det att uh, en del av de här pratarna på svenska, en del är på engelska. Alla är dock mycket, mycket bra och har blivit handplockade av moi. Inte minst. Okej okay, okej. Okay. lite på slutsvängen då. Uh, under mig så ser ni länkar till några olika ställen där man kan läsa mer. Jag har hittat eh, integritetssaker på Feber. Internetstiftelsen har med ett par saker också. Så här står lite mer om det som dagen kommer att handla om. Så ni har en del att göra idag. Jag hoppas att det här kommer att bli en mycket givande dag. Jag hoppas framför allt att ni kommer att lära er massvis med saker men mest av allt hoppas jag att ni kommer att öppna ögonen för hot och möjligheter som den här digitala världen ger oss. Jag heter Christian Olsson och eh, ni får ha en skön dag och eh, lära er massvis. Det är mycket film idag så ladda upp med både popcorn och gärna en sån här skön filt över knäna. Jag gillar filter över knäna. Ha det jättebra idag. Hej